och välkomna till Lucky Islands! Wow. Välkomna ska ni vara! Nu fick jag ett diamantsvärd här. Det var inte så bra. För att vi kör bara pilbåge. Vi får bara döda med pilbåge. Vi får ju använda bara verktyg. Bara pilbågschallenge. Ja, vi får ju använda verktyg och sånt där till att harvesta saker och så, såklart. Och vi får göra armor. Ja. Är du död? Är du död? Oh my fucking god, nej. Men det var en zombie som jag landade in hos. Aha, du kom in i en sån där racka bruttare. Jag bara använda pilbåge också. Nej. Jo, jag använder pilbåge. Ja, okej. Okay. Ja, du kanske inte alltid så mycket annat. Nej, faktiskt inte. Har du tagit några... Har du fått någonting? Nej. Jag har bara fått potions. Musta. Får man använda det? Nej. Nej, okej. Okay. bara pilbågschallenge, okej. Okay. Ja, ja. Det är liksom... Jag letar efter ett luckyblocket som är inne i trädet här någonstans. Jag är lite osäker på vart det är någonstans. Åh, så tar jag med huvudet. Ja, har du jämt? Ja, det har jag faktiskt. Du har ingen pickaxe? Det har jag inte. Får jag använda det? Ja, jag tänkte det är ju järnblock där inne. Och får jag använda pickaxe? Ja, men du får ju bara döda med pilbågen. Ah, du menar så. Okay. Jag gick ju precis igenom reglerna här, men då lyssnar inte du. Nej. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Ja, dumt. Ja. Vart är luckyblocket någonstans? Vet faktiskt inte. Inte jag heller tydligen, för jag hittar det inte. Jag gör en liten pickaxe här då. Ja, men jag måste ha sten, annars kan jag inte... Ja, men det finns det... Ja, det gör det. Någonstans jag typ wastar alla mina pilar på den jävla zombien. Mm-hmm. Det var inte så bra. Nej, du... Ah! Åh, jävlar vad rädd jag blev. Fuck. Vad? Det var ett armor stand. Jag trodde det var en zombie. Du, det här är det en pressure plate. Jag går inte på den. Det var en sån här cage trap. Du gick på den. Nej, corrupted vision. Now you see fake lucky blocks. Aha, ja men det försvinner snart. Ja. Är det en lucky thing? Block? Den ska jag ha. Oh, ge mig pilar. Jag fick en zombie. Ja, den, det är inte samma sak. Nej, den spånade med huvudet i ett block så att den själv dör. Så det var ju nice. Den kommer nog droppa armor till dig. Oh, jag har en huvud. Oh, den där vill jag ha. Den där vill jag också ha. Du kan få resten. Tackar, tackar! Om du vill ha så alltså. Snäll. Ja, tack. Ja, okej. Okay. Jag gör en pickaxe här. Ja, gör det. Igen. Han har inte tagit järnblocket redan då? Nej, jag gör det här nu. Aha. Det är ett järnblock här nere med. Ah, nice. Det är två järnblock här. Ta det här så länge. Så får du... Okej. Okay. Kan du göra vad du vill. Har du någon armor? Nej, okej. Okay. Jag behöver hjälm och... Ta järnblocket där nere med. Hjälm och skor ifall det blir över. Vart är järnblocket där nere då? Här. Jag bara... Akta. Hjälm och skor? Ja, ifall det blir över. Ja, för fan. Den här regeneration potion sparar jag, för den kan vi ju kasta på oss själva. Den så. Svärdet kan jag... Vart är våran polare? Han är död, nu okay. Gör jag skor åt dig. Ja. Våran kompis är borta. Så, det är han ja. Ja. Det är ju inte så bra. Här. Ja, jag kommer. Snyggt. Så där. Kastar vi iväg dem. Där, så. Det... Jag tänkte ge diamantsvärdet till polaren nämligen, men polaren var borta. Ah. Polaren och pyret. Ja, vi går upp på taket tycker jag. Har du någon järningott till mig? Nej. En bara. Nej, jag har ingen alls. Smält den. Smält en vad då? En järn. Det finns ju järnår. Oh, kan jag smälta stil? Vad händer ifall jag smälter stil? Fan vad det där. Vadå stil? Ja, chain boots till exempel. Ingenting. Nej, det gjorde faktiskt inte. Ingenting hände. Nej, för det här är ju... Crap. Ja, just det. Det här är crap. Nej, nu fick jag till diamantsvärd. Oj, stackare. Ja, men jag vill ju inte ha dem. Jag vill ha pilar. Så kastar jag ut henne. Vart med den? Så om jag har den, då kommer jag använda den. Ja, då kommer jag använda den i panik. Oh ja, det vet jag. Ja. Kolla här. Jag har en enderpearl åt dig. Ah! Okej. Okay. Jag slänger ut den där. Ja, gör det. Jag ska bara ta den här. Oh! Ja, men ett till svärd! Softis! Ja. Hjälp! Jag tror att den inte sprängde pölen.
Ja, jag var en bra bit bort. Jag hoppar upp lite i luften där. Nu går jag över till grannen. Nej! Nej. Fast det tänker jag göra ändå. Det är lackerblock här. Ja, nu är jag hos grannen. Ja, men... De har inte varit på tak. De har inte varit på tak. Det är lackerblock kvar här. Ja, de i trädet tog vi. Men vad fan, en till! En till squid. Ah! Ja, en till squid, ja. Ja, lava. Jag brinner. Visst, lava. Jag brinner. Hoppa ner i vattnet om du kan. Nej. Nej. Jag stannar kvar. Okay. Jag vet inte om det är någon på den här ön. Du, här uppe i... Nästa här ö är det folk. Hmm. De ser jag. Mycket väl. Gillar inte den här challengen? Tog du precis en enderpearl eller? Inte precis. Men jag tog den. Den som jag skickade till dig. Ja. Bra. I did. Fan, det är ju massa... Här är det folk. Här är det loot. Här är det... Vart är du någonstans? Bredvid dig, ditt stopp, back, upp, där. Okej. Det ligger loot här nere. Blind. Vad ligger för loot då? Jag vet inte. De dispånar precis när jag kom fram. Vad dumt. Ah! Nej! Oj, det är en kylker. Ja. Får vi skjuta ut folk med pilbåge eller? Ja, det är ju pilbågen du ska använda. Du får slåss med den om du vill. Varför träffar jag dem inte? Oklart. De håller på att gå ut softis. Ja, häråt eller? Ja, men ser du? Nej, där? Men det är en kyrker här. Jag vill få bort den innan jag kommer att bryta benen på grund av den där. Ja, men vad fan? Nu flyger jag. Nu missar vi tre pers här. Ja, men nu flyger jag. Hej, hej. Jag har bara en bil kvar. Ja, jag har inte använt någon än. Fem. Oj, nej, nu träffar mig igen. Ska jag döda den eller? Nej, hur ska jag kunna döda den? Jag slog på den med pilbågen bara. Aha. Ja, jag hjälper till då. Ja, jag har slagit på den rätt mycket. Men de har rätt mycket liv tyvärr. Uh-oh. Hopp. Nu flyger jag. Ja. Landa på taket. Det går ju att slå bort de där grejerna. Där dog den. Det är inte. Den teleporterar nog bara. Kolla, nu springer de där igen! Men jag flyger ju! Vad vill du att jag ska göra? Och ingen hjälp utav sluta dig. Flyga kanske. Helt utan vidare. Det var ett lackerblock här jag ville ta. Oh. Vad fick jag nu? En potion wand. Eller? Ja, den får ligga kvar. Här är ett lackerblock. Ta den. Vet jag. Oh. But yes, I did. Vart har vi folk? Där är folk. Oh, här. Oj, har de glömt att järnblock och ta dem. Behöver någonting mer järnblockigt? Det är ett lag med tre här. Jo, jag vet. Det var de jag försökte skjuta på, men du vill inte hjälpa till, så... Nej, det vill jag inte. Jag flög. Så att jag prioriterade flygningen. Ja, ut och flyger. Vill du ha... Oj, här var det diamanter. Ah! Fuck, jag missade två pilar. Jag behöver... Jag behöver pilar. Så är det, eller? Ja. Fan, varför fastnar de? Kan de inte bara springa i normal takt utan att fastna? Ja. Typ den där. Hej då! Hej då! Nästa! Fuck. Ah! Missa. Ska de bara springa fram och tillbaka så jag blir av med alla pilarna nu? Eller vad är deras plan? Jajamän. Jag skulle behöva några pilar till faktiskt. Ja, sex stycken. Jag har fem. Vart är du? Jag är uppe i huset där. Jaha. Hittar du något skoj? Ja, diamantpickaxe. Lackerblock här nere. Ja, ett lackerblock hittar jag också. Två stycken. Aj, corrupted vision. Aj, blaze. Det är en blaze här inne. Ja. Vart fick du diamanter ifrån? Ja, jag sa ju det. Jag hittade det här på ett block. Nej, det sa du inte. Nej, en lackerblock menar jag. Jag tror inte du sa det. Nej, okej. Okay. Men jag hittade det i alla fall. Så. Ja, jag ska nog... Jag fick, kommer inte blazen upp här? Nej, jag fick verktyg. Jag ska nog snyggt. Hugga lite... Lite... Block, här är ett lackerblock i taket. Ja, just det. Nej. Jaha, jag har corrupted vision. Ja, men det är ett lackerblock där. På den här kartan. Jaha. Ja, jag fick ingenting. Det vart ingenting, va? Nej. Weird. Fick absolut ingenting där. Udda. Ja, jag fick ut en i alla fall. Så att... Ja. Med 12, 6 stycken pilar. Skulle behöva några pilar till här. Hur kan vi... Ja, men man kan ju få det i lackerblock, vet du. Vi skulle behöva dra över till mitten.
Det är ju sjukligt mycket lucky block där. Ja, men vi sticker dit då. Ja, vi har ju enderpearl. Det är sant. Hur gör vi då? Du högklickar med den. Siktar och högklickar. På lättaste sätt att komma till mitten på ett bra snyggt sätt utan att dö. Oj gud, vad mörkt det blev. Ja. Jag satt ut ett block och vart det jättemörkt. Det här är otäckt. Det här ska man där inte hålla på med. Där nere har vi någon som kommer. Här! Här, kolla rätt innanför oss nu. Va? Två pers. Jag missade. Ja. Inte bra. Nej. Det här kommer inte gå så ofta. Jag har fyra pirar kvar. Den här challengen kan vi spotta i ansiktet på. Va? Nej, för fan! Sluta nu. Du får ju slåss med pilbågen också. Ja, det är sant. De skjuter pilar här nu. Ja, ta dem. Nej, men de är uppe i taket. Jag når inte dit. Ja, ah, där uppe. Fan, jag... Nu skjuter han av eldslimebollar. Ja, de kommer inte fram. Blazen, softies! Blazen är på väg till dig! Ja, vad dumt. Det var inte alls bra faktiskt. Ge mig pilar. Ge mig pilar. Jag tror att vi får, gå runt och runt och runt och leta efter... Är du som har sönder löv? Nej, jag är inte hos dig. Jag försöker leta efter lucky boxen. Någon hade sönder löv under min svans. Ja, jag gick tillbaks. För vi måste leta upp en nya lucky block, tror jag. Ja, det är nästa öder. Jag vill bara inte bli jagad av de här nu. Jag blir hellre jagad av vargar. Mm. Nu kommer han upp här. Det är inte så bra. Nej, han har en känta diamantarmor. Ja, det är inte heller så bra faktiskt. Nej. Och knockbacksvärd. Jag är rädd. Jag träffar. Ja, det gjorde du. Han åkte inte ut. Jag träffade också. Det hände nog absolut där. Ingenting när han har den där armorn. Hur kom du över där? Jag hoppade. Aha, nu på mina... Nu är han efter mig. Jag fick pilar. Skjut utan. En pil. Ah! Jag är in i trätt. Och... Han har en känta diamantsvärd också, ser jag. Den där är fan gerad! Ramlar ut. Ja. Är du död? Nej. Nej, okej. Vad bra. Paniken. Där är du. Paniken. Vi har enderpearl. Ja, tror du jag kommer använda den? Nu kommer de efter. Jag kommer kasta enderpearlen här alldeles snart så jag försvinner härifrån. Vart då? Jag springer ut mot mitten. De är efter mig. De kastade och sköt ut mig! Jag såg. Aj. Jag kastade enderpearlen men jag fick inte komma upp på land för att jag dog innan den landade. Ja, men du... Jag vet inte om du träffade någonting. Jo, för fan, jag sköt in i mitten. Ja, så gjorde du då? Ja, men jag dog innan. Här kommer han med lytra mot dig! Jaha! Nu är de fyra pers bredvid dig! Stick därifrån, vet jag! De är inte med i samma lag! Aha. De som är bakom dig. Jag landade ju inte med diamantarmor. Ja, jag såg det. Nej, oj. Aj, vad jag är skadad. Är någon jävel som flyger runt med lytra? Ja, jag hör att det är någon precis i wiggen på mig. Varför tar han så mycket skada för? Ja, men han slåss med en katt, tror jag. Jaha, är det min katt? Jaha. Det vet jag inte. Men jag kanske fick den nyss. Det var en liten katt som följde efter mig i alla fall. Fan, vad det laggade till där! Vad hände? Där låg det en massa pilar. Ja, okej. Okay. Det såg inte jag. Jag är koncentrerad. Och en enchantad pilbåge. Nu är det två som jagar mig. Ja. Och de är i olika teams! Är de? Ja! Jag springer runt lite här så länge. Ja. Hej då! Det är de har olika teams. Var förbannat de också. Ja! Och båda jagar mig. Nej, den ena jagar den andra och den andra jagar dig. Men vad fan? Att de inte bara kunde hunnit fatt varann innan han fatt mig. Ja, om du hade snikat lite så, kanske. Mm. Ja, men vadå snikat? De var ju precis i röva på mig. Jag säger bara att det hade fanns en möjlighet. Vann han. Grattis. Snagel. Den där tänker vi inte göra igen. Ni får jättegärna lämna en tumme upp och klicka på knapparna på skärmen. Så kommer vi att höra simmaron. Hej då.